Utaxi Admin använder sig av moderna webbstandarder för att kunna ge dig ett smidigt användargränssnitt i din webbläsare. Därför krävs en modern version av en av de vanligaste webbläsarna för att köra programmet fullt ut. Bäst vet vi att det fungerar med Google Chrome version 20 eller senare. Det är den webbläsare vi själva arbetar med när vi gör ekonomiarbete. Vi testar också ganska mycket med Firefox från version 10 och framåt ska fungera utan problem. Vi kör även tester med Internet Explorer där version 9 och senare ska fungera. Andra webbläsare som använder samma grafikbibliotek bör också fungera bra, till exempel Safari, Chromium och Iceweasel.